Hej, hej. Befinner mig här på toppen av Juvashyttans sommarskidanläggning. Vi befinner oss på strax en bit över 2000 meter över havet. Och som ni ser är dagen alldeles strålande vacker. Nu får ni följa med på en liten bit så ni får se vad det är för snöförhållanden. Så får ni följa med nästa gång. Då åker vi. Så kan det se ut. Nästa gång då följer ni med, va?